Sepper. Got any crack? Och vi njuter av tronen. Ja, man måste passa på det inte. Inte varje dag. Sök dina vantar för att Hej Monica. Hej. Vad tyckte du? Super. Vad bra. Ska vi släcka det här? Redan? Är det inte fint? Jag ska sitta lite. Det är speciellt bra idag. Jag vet inte om jag har blivit barn. Vet du att det är människor i hela världen som gör ceremonier idag? Vi trillade... Är det okej? Det roliga var sen när jag tog bort filten så blev det varmare än vad det var med filten. Ja, jag kan tänka mig. Strålningsvärmen kommer åt dig. Precis. Visst är det roligt? Det finns en kille i Stockholm. Shit, vi lyckades alltså. Är det nej till H? Ja. Är det feta bilder? Ja, En skitfett. man i Stockholm som går med shorts hela vintern. Jag är svart. Som natten. Det finns en snubbe i Mullan också, jag vet inte vad han heter. Nu har han sån här mustasch.